Där hänger han ner. Och lut. Oj. Lutar är ganska kraftigt. Det är ju en hel del tankar som går genom huvudet. Är det några människor inblandade, sitter i bilen, kanske inte kommer ut? Tur i oturen så har ju bilen fått stopp innan den går ner i vattnet. Det är ju ganska skönt. Bilen visar sig vara tom, men det är fortfarande oklart vad som egentligen har hänt. Jag misstänker ganska snabbt vad det är som har inträffat. Det ligger en parkering på andra sidan vägen och från den parkeringen är en liten backe ner mot vägen. Så att, förmodligen har någon glömt och dra åt handbromsen ordentligt. Ett ögonvittne till händelsen dyker upp. Jag såg att den brakade över kanten. Jag satt inne på fiken. Jaha, okej. Okay. Men den rullade iväg på egen hand bara? Ja, men jag trodde att det var någon ny. Jag trodde att han hade fått en hjärtinfarkt eller någonting. Så jag sprang ju bara ut och så skrek jag bara ring polisen och ambulans inne på fiket. Så. Men han som har bilen är helt... Alltså han är så jävla förkrossad. Så han vågar ju knappt lämna honom. Alltså. Men han har väl glömt handbromsen eller någonting? Antar jag. I det här fallet så måste man ändå säga att de har haft en jädra tur i oturen. Ingen var i den när det inträffade som tur var. Men bilen har ju rullat över en trafikerad väg, över en trottoar. Det kunde ju ha gått mycket värre. Att få upp bilen på vägen igen kan bli komplicerat. Hur mycket skada på den? Men det största orosmomentet visar sig vara något mycket värre. Oljetråget tror jag gått. Det går upp någonting. Det är väl det som har tagit fram oljetråget. Ja, där. Okej. Okay. Bilen står ju där den står. Däremot så har det gått hål i oljetråget och det läcker ut olja i bilen. Olja som läcker ut i vattnet är ju sällan bra. Vi har ju grejer med oss för att ta hand om oljeutsläpp på land. Men olja i vatten, alltså, det har inte vi utrustning för. Du börjar ju gå bortåt där då. Men jag vet inte vad som händer när vi lyfter bilen. Backa så långt nära du kan. Den här olyckan skedde ju på land, men oljan har ju runnit ut i vattnet. Och då övergår ju ansvaret från polis och räddningstjänst till kustbevakningen som får det ansvaret att ta beslut om vad som ska göras. Men vi börjar rigga för att lyfta i alla fall. Det vi gör det är att förbereda så att allting är klart för att göra själva lyftet. Så fort de ger klartecken så vill vi bara lyfta bort den. Och det är ju en liten kamp mot klockan. Bilen står och läcker olja ut i vattnet. Så jag vill egentligen bara rycka upp den där. Men risken är att det läcker ut ännu mer om jag gör det. Vill ni se mer av Vägens hjältar och Berra och Signe? Då kan ni göra det på Dplay och då klickar ni här. Vill du se mer av bra dokumentärer och program så prenumerera på Kanal 5:s YouTube-kanal och klicka här.